Hallå, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag är just nu på Faluns nya, fräscha, härliga rullskidbana. Idag ska jag försöka köra lite intervaller. Min kropp har inte mått jättebra den sista tiden. Så jag ska köra några lugna trösklar bara. Lite myströsklar som jag ska försöka tänka så att jag inte åker för fort. Och så tänkte jag göra som en liten bana här på rullskidbanan. Typ så att jag åker som ett och ett halvt varv. Och så kanske det tar typ 10 minuter. Men först ska jag köra lite impulser nere på stadion. Men sen drar vi igång. Nu är jag klar. Och det gick bättre än vad jag trodde att det skulle göra. Det kändes faktiskt ändå hyfsat okej idag. Det har ju varit katastrof nu i typ en vecka. Så det var skönt att det ändå liksom gick att genomföra idag. Så det är jag mycket nöjd med. Nu ska jag åka av mig och åka hem. Va? Du har sett nog han med dig i ryggen då. Ja. Med typ lite vatten. Vi skulle egentligen ha sån här. Eller kaffe som ni kokar på elden kanske. Jag vet inte. Alltså jag har ingen aning. Jag tror du sitter där och ringa Amanda och fråga. Ja, jag ska. Kolla, nu har jag börjat gjort en liten fläta här. Kom till här. Men, egentligen så har vi landslagsläger i Sollefteå nu. Men jag är inte där. Som ni har förstått antagligen. Och anledningen till det är att jag har varit så otroligt trött och seg. Och jag var lite så här om jag höll på att bli sjuk. Så vi bestämde att det var bäst för mig att vara hemma. Och just nu tror jag att det var bra. Alltså idag är det första dagen som det har känts lite bättre. Men så jag har varit ganska seg, trött och typ så här. Men går jag upp för trappen så typ blir jag stum i benen. Och det kom ganska plötsligt. Alltså jag hade typ ett intervallpass som kändes så jäkla bra till för 2 veckor sedan. Alltså så fruktansvärt bra. Och sen efter det så var det som att det började, alltså att jag blev så jäkla trött och sliten. Oj, nej. Typ försökt att liksom, vad fan ska jag säga? Men så jag har försökt att så här ta det lite lugnt, hitta på lite andra grejer och inte bara träna. Jag har liksom behållit typ nyckelpassen under veckan. Som liksom så här fartpassen, styrkepassen, kört en del impulser och sådär. Men liksom inte... Spela golf. Spela golf. Nej. Det var fan golfen som gjorde att jag gick in i väggen. Ja, det är en tuff sport. Det är en tuff sport, ja. Vad fan sa jag? Jag vet inte. Men i alla fall, jag har inte tränat så jättemycket nu och det känns som att det börjar vända. Idag så kändes det faktiskt okej. Okay. Det var inte bra, men det var okej. Okay. Så det är faktiskt bättre än sämre. Men bättre än sämre? Nej. Jag tycker alltid att det är lite svårt så här, när man börjar känna att man blir lite sliten så här. Och jag känner mig någonstans kanske för typ 3 veckor sedan att det började bli lite väl mycket. Och så... Jag vet inte, det är alltid så svårt att bara dra i handbromsen i tid av någon jävla anledning. Och jag ska ju vara äldre och smartare och sådär. Men nu i alla fall, jag åkte ju inte på lägret. Det var faktiskt smart gjort av mig. Det hade jag nog inte vågat för typ 2 år sedan. Så det är i alla fall bra. Det har ju gått så himla bra hela sommaren att träna. Alltså det har ju bara flutit på liksom. Så till slut blir det väl lite mycket liksom. Jag har typ haft lite mer ångest de här senaste dagarna. Typ när jag verkligen... Har försökt att ta det lugnt. Alltså det blir lite så här.
typ när ens jobb är att träna, man vill ju liksom att göra allting så bra som möjligt. Och då kan det kännas så jäkla jobbigt att bara, alltså, inte träna så mycket. Eller jag vet inte. Det känns bara konstigt ibland. Så, kolla. Jag ska... Min kompis Amanda frågade igår om jag ville följa med... Eller... Fan vad jag har svårt att prata med mitt jävla fel. Jag får panik. Undrar vilken jacka jag ska... Gustav, tror du att det kommer regna? Nej. Inte? Nej. Då kan jag ta min den här... anoracken. Men jag ska iväg och vandra lite med... Eller vandra. Det kan man inte riktigt säga när det är... Vi ska till Gyllbergen, som är typ ett naturreservat. Naturreservat utanför Borlänge. Det är jättefint där, men jag har bara varit där på vintern. Men Amanda frågade mig och Gustav igår om vi ville följa med dit. För de skulle dit och traska och elda. Och jag vet faktiskt inte vad vi ska göra. Men någonting ska vi göra. Och Gustav ska träna, så han kunde inte följa med. Så jag tänkte att jag kan följa med. Stövlar? Man kan väl inte gå i stövlar liksom i... Ja. Ja, jag kan ta de här. Får lägga i mina egna sulor kanske. Så blir det bra. Men det här passar ju perfekt. Nu när jag inte tränar så jättemycket så är det ju perfekt att göra lite andra grejer så att man får lite energi, faktiskt. Det går lortiga de här skorna. Ja, men nu lär jag sticka iväg. Filmar du, eller vad är det? Ja. Good morning. Good morning. Kör du? Kör du morgongympa? Ja, det är tungt. Jag har haft träning i 6 dagar, va? Det var inte det här idag. Onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag. 5 dagar bara. 5 dagar träningsverk. Vad gör du? Sitter Det är kul. Men vi ska ut och träna nu. Jag är fortsatt... seg, har en trött, märklig känsla i min kropp. Så att jag ska bara köra lugn och härlig, fin A1. Och du har smittat mig, tror jag. Har jag smittat dig? Ja, förra veckan gick helt stället. Åh gud. Nej, men det är faktiskt otroligt. Alltså, jag tror inte att den enda person jag har pratat med den sista veckan, alltså skidåkare, som har sagt att det går bra med träningen just nu. Men ja, det är bara ut och träna. Och ha det gött och lyssna på kroppen. Så kommer det här ordna upp sig. Timme, så jag har en timme kvar. Jag ska bara köra en och en halv idag. Det har gått några dagar sedan jag spelade in senast, så jag har bytt lite taktik. För då sa jag att jag hade kvar alla nyckelpass. Men, gud det blåser kanske inte. Men, jag vet inte. Det blev liksom inte någon skillnad. Jag var fortsatt trött.
Så då bestämde vi att jag kör bara jättelugna A1-pass. Men jag vet inte, jag har väldigt svårt också att åka sakta. Jag tycker ofta om det känns dåligt så kan jag bli lite stressad och vill typ ta i mer.